Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing väntar på Charlie idag. Vi leker med mina bilar. Ska vi ta upp Charlie ur vagnen först, Bing? Okej. Kolla, Charlie. Vi ska leka med mina bilar. Och med mitt djurpussel också. Och sen ska vi läsa Skutte Svors och den ensamma salladen. Varsågod, Charlie. Charlie, det där är ingen bil, min knasbarn. Hoppsan! Upp igen, Charlie. Den här ska inte vara här inne, eller hur? Kom, Charlie. Vi leker med bilar. Åh, Charlie. Åh, tror du att Charlie vill leka med någonting annat, Bing? Ja. Kom, Charlie. Vi kan lägga mitt djurpussel. Den där. Och den där. Jag gjorde det svåraste. Och nu så får du lägga djuren i rätt hål. Titta. Kossa mu. Mu, mu. Den ska vara här. Titta. Din tur, Charlie. Charlie! Charlie klappar, Bing. Du ska ju lägga den i hålet. Titta, ett får. Bär. Det ska vara här. Jag kan visa dig. Kom, Charlie. Vi kan lägga mitt djurpussel. Och nu så får du lägga djuren i rätt hål. Kossa mu. Mu, mu. Titta, ett får. Bär. Det ska vara här. Charlie. Alltså, det är framåt, bakåt. Bing, man dansar rockdans med den. Inte sån där dans. Titta, det är en skuttring också. Skutta, skutta, skutta. Att rocka är svårt. Titta igen. Rocka, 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 rocka. Vad vill jag ha det? Det är mitt nya rekord. Får jag göra nu? Här har du. Nu ska jag också göra 8 rockningar. Oj! Vänta. Jag kan det snart. Jag lovar. Bra, ge inte upp. Här. Gör ett nytt försök. Oj! Det är svårt. Det var svårt i början för mig med. Jag var tvungen att öva, öva. Och sen, till slut. Sen kunde jag rocka, rocka, rocka. Åh, Kajsa har rätt, Bing. Har du lust att försöka igen? Inte tugga, Charlie. Charlie vill också dansa rocka. Tyvärr, Charlie. Man måste kunna stå upp för att leka med min rockring. Han kan krypa till den. Du kan krypa genom tunneln, Charlie. Det är ett Charlie-tåg. Tuff, tuff. Åh, det där tyckte han var kul. Han tror det är en tunnel. Precis, en tunnelring. Jag vet, Kajsa. Vi kan rocka tillsammans. Ja, och jag kan lära dig hur man gör. Rocka, du gör ju åt fel håll. Rocka, rocka, gör som jag. Först står man så här. Japp. Japp. Sen snurrar man på ringen och gör så här. Rocka, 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 rocka. Min tur. Skutte Svors! Pando bando! Bingeli bing bong! Nej, inte så! Kolla! Dubbelkullerbytta! Skutte kan svorsa. Svors! Bing! Vi leker något annat. Ja, kul! Du kan inte ta mig! Jag kan! Nähe. Kom hem, Pando! Snart kommer jag att ta dig! Oj!
roligt. Jag heter Bing. Okej, jag ska inte säga så till dig. Kom nu, fånga mig. Nu kommer jag ta dig. Kom hit, Mando. Bingley Bing Bong. Mando, du ska sluta säga så. Bingley Bing Bong? Ja, jag vill gärna leka med dig. Men du får sluta säga så. Okej. Vad vill du leka för något då? Jag vet! Vi bygger torn av klossar! Okej. Mitt torn kommer bli högst! Nej, mitt. Bing! Du kan inte ta mig! Snart kommer jag att ta dig! Bullerbo. Här kommer mer sand. Ah. Oh, mer sand. Tack, Bando. Ska jag hämta mer? Ja, ah. Vi behöver massor. Det är vårt stora sandslott. Okej. Okay. Oj. Ah. Nu gör vi en till. Så ja. Kom igen. Så där. Nu ska slottet bli högre. Så här. Okej, vi provar. Bing, titta hur mycket sand jag har nu. Ja. Sandleverans. Pip, pip. Är du med? Nu! Okej. Försiktigt, Bing. Kolla, Flopp. Det är högt. Och det är hur stort som helst. Det är det största vi någonsin byggt. Vad behövs nu då? Vad brukar slott ha för något? Vad sägs om en vallgrav? Vad är en vallgrav? En vallgrav? Det är liksom ett långt, djupt dike som går hela vägen runt slottet för att skydda det. Ja! En vallgrav! Vi gör en vallgrav! Nu behövs dekorationer. Bra idé! Dekorationer. Få se vad vi kan hitta. En pinne! Lisa åkte ner i hålet. Din vallgrav ser ut att fungera, Bing. Lisa åkte ner i vallgraven. Det är lastbilen Lisa. Här kommer sanden. Oj, hej igen, Bing. Jag skulle vilja ändra mig igen, tack. Går det för sig, Ella? Självklart. Tack, det var snällt. Kom, Flopp. Flopp, var är det någonstans? Var är sjöflygplanet? Det vet jag inte. Det stod ju i hyllan där nyss. Ja, det är borta. Ella kanske vet vad planet är. Bing, titta vad jag har köpt. Oj. Men det där är ju mitt sjöflygplan. Nej, din knasboll. Det är mitt plan. Jag valde det precis. Men jag ändrade mig igen. Jag ville välja planet. Ja, du valde ju campingbilen, Bing. Och den tycker du ju om. Oj, jag såg inte någon campingbil. Den har en jättefin markis. Och det sitter någon inuti den. Och man kan göra så här. Titta. Kan jag få leka med den? Ja, det får du. Okej, du får leka med planet. Tack, det var snällt. Hej på dig, piloten. Hej på dig. Jag tycker faktiskt bättre om campingbilen. Jag tycker bättre om planet. Jag tycker att det låter som att ni två borde byta.
flyga. Ja, du får ta campingbilen, Sola, så får jag ta sjöflygplanet. Ja. Och så leker vi med dem tillsammans. Det var väl bra, Demi? Visst blev det bra, Sola? Ja, du får ta campingbilen, Sola, så får jag ta sjöflygplanet. Ja. Och så leker vi med dem tillsammans. Svors! Flori Flodhäst kan också svorsa. Hon är Flori Svors. Flori Svors. Skudde Svors och Flori Svors. Hej Flori Svors. Hej Skudde Svors. Jag är jättebra på att svorsa. Kolla! Är du med? Här kommer Flori Svors! Du är jätteduktig, Flori, och väldigt bra på att svorsa. Tack, tack! Igen! Här kommer Flori Svors! Skutte kan svorsa ännu högre! Svors! Akta, var försiktig. Det är ingen fara. Skutte är väldigt modig. Det är Flori också. Här kommer Flori Svors! Åh nej, Flori! Stackars Flori. Gick det bra eller? Hallå Bingo Skutte. Hur ska vi göra Flori bra igen? Åh, stackars Flori. Aha! Är det min favoritkanin jag hör? Och Skutte Svors. Och Flori Svors. Vi svorsar. Ja, minsann. Titta, Amma. Här kommer Skutte Flori Svors. Hej, Flori Svors. Hej, Skutte Svors. Jag är jättebra på att svorsa. Här kommer Flori Men, hej Molly. Är redo nu. Hej Sankaisa. Hej så länge. Hej Kajsa. Vi ses, Molly. Bing och Sola planterar frön, Kajsa. Har du lust att vara med? Ärligt talat vill jag bara hoppa hopprep idag, Anna. Jaha, okej. Okay. Oj, titta Bing. Kajsa har med sig ett hopprep. Jag kan göra en massa hopp i rad. Okej, okay, kolla här. Ett. Två. Tre! Oj, akta, Bing! Förlåt, Flopp. Fyra, fem, sex! Så är det där, Sola och Bing. Jag klarade sex. Du är en jättebra rephoppare, Kajsa. Mm. Kan du lära oss hoppa hopprep, tror du? Ja, jag kan försöka. Men ni kanske är lite för små än. Okej. Okay. Ja, då är det bäst att du går och tvättar händerna först, va? Oj då. Du också, Bing. Jag måste ta och vattna mina frön. Jaha. Men du är ju nästan färdig nu. Jag är klar! Okej, okay, då så. Allt du behöver göra är att... göra som jag. Okej. Okay. Oh, det var väldigt nära. Kan jag få på upprep nu? Ja, det är klart. Du kan pröva efter Sola. Jag tror att fröna har fått vatten så det räcker. Ja då. Försök igen bara, Sola. Jag fastnade med repet i öronen och annat många gånger. Men jag fortsatte försöka för att det är så man gör när man vill bli bra på någonting. Ett. Oh. Nästan. Nej. Försök igen. Ett. Oj. Oj, nu gjorde jag nästan ett hopp. Jag kan redan hoppa så här. Jag har gjort det med rockringen. Få se då, Bing. Ah. Oh. Hoppsan. Oj. Vänta. Inte riktigt så, Bing. Nu är det min tur. Okej, kolla här. Ett. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Okej, berätta vad det gör ont. Här. Åh, du är verkligen duktig. Jag vet. Charlie! Shh.
Jag måste lyssna. Så ja. Nu ska jag ta fram termometern. Aj! Bing! Förlåt. Upp, du får akta Kajsas finger, Bing. Okej. Oj, den är 4:15. Det är klockan, Bing. Nej, Charlie. Den ska man boinga knän med. Här. Okej. Säg boing. Boing? Boing. Bra! Nu mår du faktiskt bättre. Nu är det min tur att vara sköterska. Och du är patient. Jaha! Okej. Lägg dig där, för du är väldigt sjuk. Oh, kan jag få ett plåster? Nej, Bing. Du får du bara om du verkligen behöver det. Upp, tugga inte på den, Charlie. Vi får ge dig något du kan äta. Blir det bra? Kom då. Jaha, säg vad du har ont. I armen. Ja, det gör jätteont. Får jag ett plåster nu då? Oj då. Du låter väldigt sjuk, Bing. Oj. Då får jag väl ett plåster? Nej. Okej, nu ska vi se. Åh nej, 400 miljoner grader! Oj, nu behöver jag verkligen ett plåster. Snälla. Okej. Jaha, säg vad du har ont. Charlie vill höra en saga om ensamma drakar och dinosaurier. Ja, Bing. Så gör vi. Okej. Titta, det här är Nossosaurus favoritträd. Oj, det där är ett regnbågsträd. Men det där är inga regnbågar. Såklart inte, Bing. De är ju inte mogna än. Jaha. Och vad är det där för något? Det är en stor sten. Ah. Det är faktiskt en regnbågssten. Precis. Ja, vi bor bakom regnbågsstenen! Charlie, hej på er! Jag är Nafsosaurus! Hej på dig, Nafsosaurus! Jag är så ensam! Oh. Vill du bli min vän, snälla? Ja, visst. Nafsosaurus kan bli din vän. Och alla regnbågsmössen kan bli dina vänner också. Du behöver inte vara ensam. Just det. Nafsosaurus och den mest svikna draken är vänner. Och lever länge lyckliga. Ja! Vilken förtjusande saga. Oj. Charlie missade vår saga. Men vi fick ju honom att somna, Bing. Just det. Det är väl bra, fina Bing. Det där gjorde ni bra, Kajsa. Nu hittar vi på en saga till. Åh, ja!